Det är för er egen säkerhet. Kolla byggnader. Så vi har precis checkat in på Hej! Vlog-vibes allihopa. Den är inhandlat och nu ska vi tillbaka till hotellet. Here we go. Welcome to Budapest! Okay, so this city is amazing. I love everything here. What are you gonna do today? So today we're doing a little sightseeing. We're walking around. We just saw the bridge, as you guys saw. And now we're on our way to another sightseeing place. I mean tourist place. Have fun! Yeah, it's gonna be awesome. And then we're gonna eat, and then I'm gonna eat ice cream, and yeah, it's gonna be awesome. So hope you guys are loving this vlog so far. Love you! Det är lite för soligt för att filma utan solglasögon så. Yes. Det är nu dag 3 i Budapest. Resten av mitt jobb, för jag var här på en konferensresa då, har åkt hem. Så nu är jag kvar. Kolla vad fint. Brunch spot number 1. Vi håller på att gå över bron. En av 7 broar faktiskt som connectar Buda till Pest.
vi håller på att gå över bron för att gå upp till slottet. Det är bara 1000 trappor kvar, alltså jag håller på att dö. In på mitt Airbnb och jag är på väg ut därifrån just nu. Precis utanför min lägenhet. Så här ser det ut. Okej guys, nu är det mys som gäller. Kollar på H3 podcast, eller kollar och lyssnar på H3 podcast. Men jag nu ska äta min hamburger. So I'm pretty excited. God morgon, det är officiellt min sista dag i Budapest. Finally, nu har jag bytt om till lite varmare kläder och är på väg ut igen för att hitta någonting att äta. Kanske kolla lite affärer, shoppa och sen ska vi ut på en restaurang. Okej, så de stängde. Men jag hann köpa 2 kjolar och jag hann inte filma det för jag hann aldrig pröva dem. Men jag bara köpte dem för de kommer säkert vara superfina. Så ja. Okej, let's taste it. Jag var lite så.
söndag, min sista dag och ja, dags att åka hem. Väskorna är packade. Jag är mega trött, har blåsor över hela fötterna, men det är dags att åka hem. Det kommer bli jätteskönt. Tack att ni har följt med på den här resan. Vi syns i Sverige.